16 gånger nu. Det är 16 gånger vi har det. Men det är första gången nu också på det här sättet som det presenteras. Och det här är alltså någonting som vi har samarbetet kommer fram gemensamt. För det brukar fråga för vem man gett efter, vem man hunnit. Så fungerar det inte när man samarbetar. Utan vi har det här gemensamt. Och det som är färdriktningen för det här, det är alltså flera jobb. Och det kommer vi komma tillbaka till. Det är det vi ställer mot ökade klyftor. Grön omställning. Och på så sätt så får vi också in betydligt bättre miljö. Vilka, förlåt, jag har glömt att vi ska presentera oss. Thomas Bokström heter jag. Alice Åström, Vänsterpartiet. Och Per Bolund, Miljöpartiet. Ja. Ska vi köra några saker? Nästa bild. Ja. Nej. Jag har inte heller den. Alltså det är just det. Ja, det som är då den gemensamma rödgröna budgeten, det är starka offentliga finanser. Jag säger redan från början så att ni är klara. Varenda krona till reformen är finansierad. Det har ju påståtts fullständigt felaktigt här från allt gapigare motståndare hos regeringen att det inte är finansierat tillräckligt. Varenda krona är finansierad. Och det kommer vi visa också att det är fler jobb, bättre kvalitet i välfärden och som sagt ett betydligt större miljöperspektiv och ökad jämlikhet och jämställdhet. Ja, Alice, som vänsterpartist, hur nöjd kan man vara med det samarbetet och den gemensamma budgetmotionen nu då? Jag känner mig faktiskt väldigt nöjd. Det är framförallt tre områden som jag tycker är oerhört viktiga. Det är satsningarna på kommunen, att det blir en rejäl satsning. För det som vänsterpartist är det prioritet ett. Det andra är att vi får en stor satsning på infrastruktur, alltså framtidsinriktat. Och det tredje är att vi får satsningar på bostäder och bostadsinvesteringsstöd. För det är saker som kommer vara långsiktiga och faktiskt kommer att förändra Sverige. Sen finns det alltid detaljer som man skulle önska sig lite mer. Men det är de viktigaste frågorna och därför kan man inte vara annat än nöjd.